Good try, Sissy. They are sweet too, trust me. But sometimes, especially early in the morning, when most of us want to go to work in time, they can be a real pain in the ass. Det är ändå ganska fast det är förlåt. Det är... Om man vill stå till så står man till. Men det är ingen fara för den här går uppåt. Ja men lägg av. Lite på. Oj! Ja men den går uppåt. Ni sparar 3 sekunder. Ja. Man sparar 3 sekunder. Men hur tror du... Förlåt? Gågången? Ja. Men det här är en rulltrappa. Ja, men om du flyttar in lite där. Ja. Men vad? Det är ju så här att man ska förstå. Vadå? Jag ville bara acceptera att man kan rulla. Kan du flytta på dig? Ja, men det går ju. Det är ingen fara för den går uppåt. Så det behöver ni inte oroa er. Nu vet jag. Så säger man själva om vi vill gå eller inte. Ja, vi står gärna här. Vet du, det är den hemliga Stockholmsregeln. Ja, det måste det väl vara. Den gyllene bibeln på Stockholm. Hur man beter sig när man ska åka tunnelbana. Ja. Och då står vad jag vill. Vilken går där? Så. Ja.